Hej, jag heter Jarna och jag är förälder till en 16-åring som har diagnos lindrig IF. Min son fick diagnosen när han var 15 år gammal. Och första reaktionen det var chock. Den allra första reaktionen var en chock. Men därefter det gick över ganska fort. För att tanken att egentligen det här är inte en sjukdomsdiagnos. Det här är en förklaring varför min son är så speciell som han är i vissa situationer. Så det blev på något sätt, det blev bara ett namn för honom som han var redan tidigare. Jag visste väldigt lite om IF och ännu mindre om lindrig IF. Jag tänkte att det var mycket allvarligare, det var någonting väldigt allvarligt. Det var mitt första tanke. Men därefter, vi fick väldigt mycket material, vi fick kontakt till habilitering och träffade personer där som förklarade väldigt tydligt vad det är. Och där också kom den här förståelse att egentligen det diagnosen, det är verkligen en förklaring till oss av vissa svårigheter som min son har eller kan ha. Så det blev väldigt tydligt. Vi fick väldigt bra information. Vi har fortfarande mycket att lära, men vi har verkligen fått källor, information. Var kan vi hitta den där informationen? Lite osäkerhet mot framtiden, men samtidigt jag känner mig ganska trygg att det finns olika vägar för honom att ta. Det finns olika möjligheter som ibland kan vara lite annorlunda som jag kanske hade tänkt flera år sedan. Men de är lika bra möjligheter och lika fina vägar. Men bara lite annorlunda. Att det finns väldigt mycket stöd, det finns hjälp och mycket information som man kan hitta och det finns personer som kan hjälpa. Och när jag jämför mina känslor ett år sedan precis innan han hade fått diagnos. Jag förstår nu hur ensamma vi kände oss för att vi hade på något sätt ingen förklaring. Vi visste inte vad skulle hända. Och efter diagnosen egentligen många saker ändrades men till bättre för oss.